Varmt, varmt välkomna till gudstjänst på Jungfru Marie bebådelsedagen som vi firar här i församlingshemmet i Lysvik. Vi har ju en konstverk här som är gjort av Solveig Nyqvist och vi ska prata mer om just detta konstverk i predikan. Så det är därför vi befinner oss här i församlingshemmet med gudstjänsten idag. Kommer att sjunga psalm 480. Upplyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Lukas, kapitel 1. I den sjätte månaden blev ängeln Gabriel sänd från Gud till en ung flicka i staden Nazaret i Galileen. Hon hade tro lovats med en man av Davids släkt som hette Josef och hennes namn var Maria. Ängeln kom in till henne och sade: "Var hälsad, du högt benådade, Herren är med dig." Hon blev förskräckt över hans ord och undrade vad denna hälsning skulle betyda. Då sade ängeln till henne: "Var inte rädd, Maria. Du har funnit nåd hos Gud. Du ska bli havande och föda en son. Och du ska ge honom namnet Jesus. Han ska bli stor och kallas den högstes son.
Herren Gud ska ge honom hans fader Davids tron, och han ska härska över Jakobs hus för evigt, och hans välde ska aldrig ta slut. Maria sade till ängeln: hur ska detta ske? Jag har ju aldrig haft någon man. Men ängeln svarade henne: helig ande ska komma över dig, och den högstes kraft ska vila över dig. Därför ska barnet kallas heligt och Guds son. Elisabet, din släkting, väntar också en son, nu på sin ålderdom. Hon som sades vara ofruktsam är nu i sjätte månaden. Ty ingenting är omöjligt för Gud. Maria sade: jag är Herrens tjänarinna. Må det ske med mig som du har sagt. Och ängeln lämnade henne. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Idag är det Jungfru Marie bebådelsedag. Och rubriken för den här helgdagen är Guds mäktiga verk. Guds mäktiga verk. Har du varit i en situation någon gång som kändes övermäktig för dig? Du stod framför ett uppdrag som egentligen kändes för svårt. Jag kommer ihåg många sådana situationer i mitt eget liv. Och jag ställer mig frågan: klarar jag detta? Vågar jag? Vågar jag lita på mig själv? Vågar jag lita på mig själv med Guds hjälp? Behöver vi Gud? Behöver Gud oss? Gud hade ett uppdrag att ge åt Maria. Hon skulle föda Guds son, Jesus. Och Maria hade modet att säga ja till detta uppdrag. Ett liv utan blicken vänd mot Gud kan kännas hjälplös. För Gud vill hjälpa oss alltid, särskilt när vi får ett uppdrag av Gud. Vi får vara säkra på att vi aldrig är ensamma med det uppdraget vi har. Gud är med oss alltid och överallt. Gud blev ett barn. Och när vi kommer inför Gud möter vi Gud, och vi möter också barnet inom oss. Så som barn ropar efter kärlek och trygghet, så gör vi det. Vi söker efter närhet och tröst, efter ömhet och hopp. Och idag befinner vi oss här i församlingshemmet i Lysvik. Konstverket som vi ser här är gjort av vår församlingsbo och konstnär Solveig Nyqvist. Och konstverket här är en prototyp för ett konstverk som idag finns i Missionskyrkan i Torsby. Det som vi ser här, det är Maria som bär Jesus. Vi ser henne och barnet i famnen. Och sen ser vi också små barn längst ner här. Barn som är vända uppåt mot himlen, mot Gud. Solveigs tanke med konstverket är bland annat att göra
världens barn synliga. För alla barn behöver hjälp. Ingen av oss vet hur livsvägen kommer att bli. Ingen vet hur framtiden kommer att se ut. Var någonstans kommer vi att bo? Alla barn behöver skydd. Alla barn behöver en ledande hand. Att leva här på jorden går inte utan att man får hjälp. Hjälp från varandra, men också från Gud, vår Fader i himlen. Utan Gud är vi hjälplösa, men med Gud och i Gud har vi allt vi behöver. Det låter kanske lite konstigt, men låt oss våga vara beroende av en ledande hand. Beroende av Gud. Amen. Jag vill också läsa en kort dikt som författaren Atle Bjurman har skrivit. Dikten heter Så barnsligt vill jag be ibland. Så barnsligt vill jag be ibland och känna hur en väldig hand omsluter den som liten är, Gud som haver barnen kär. För tänk så skönt att somna så och vila i den handen då, så trygg som aldrig annars är, Gud som haver barnen kär. Och tänk så skönt att vakna sen och tro att samma hand igen beskyddar mig var än jag är, Gud som haver barnen kär. Så barnsligt vill jag be idag, för aldrig släpper jag mitt tag i handen som mig lider här, Gud som haver barnen kär. Låt oss be. Gud som är alltings ursprung, vi tackar dig som utvalt Maria till mor åt världens frälsare. Fyll oss med din nåd så att vi, liksom hon, säger ja till din heliga vilja. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Tillsammans ber vi så som Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.
din tro att bli.